Du har en fråga. Vadå? Hur många har du legat med egentligen? Hur många har du legat med? Jag känner min lillebror, va? Ja. Alex har lite knark och det är inte vi. Jag vill att du tar gömmen här hos dig. Tills jag ser till. Fast det är liksom inte att säga nej. Ses. Jag fick inte upp den. Men vad sa hon då? Nej, men jag sa att det var okej. Alltså så att han måste inte känna att du måste. Varför är du så snäll mot mig? Ja, är det skitsängel lättar du väl? Du ser ett nytt avsnitt av 24/7 varje onsdag och söndag på SVT Play.